Kan du inte berätta och pitcha in Abera nu? Berätta lite mer för oss. Ja, men absolut, de flesta känner ju till Abera, men vi är ju ett bolag som utvecklar vaccinkandidater baserat på våra plattformsteknologi. Och vi grundades ju 2012 av fantastiska forskare från Vi University och från Stockholms universitet. Och har ju sedan dess vidareutvecklat både plattformen och tagit fram flera vaccinkandidater baserat på den. Nu har vi ju en huvudkandidat mot pneumokocker, alltså lunginflammation framför allt. Och där vi satsar på en väldigt stor marknad. Pneumokockvaccinet som finns på marknaden idag säljer för 6 miljarder US-dollar. Men täcker egentligen inte in hela sjukdomen. Och framförallt inte det som finns på olika delar i världen. Vi utforskar också immunonkologiområdet. Där vår plattform skulle kunna ha en väldigt stor potential. Så att alltså cancer. Och sen har vi flera tidiga projekt, bland annat inom klamydia och covid-19. Just det. Och vaccin är ju ganska så centralt idag. Det är många som pratar om det och det är behov av det. Hur tror du att det har påverkat intresset för Abera? Ja, men jag tror att människor idag har ju fått en mycket större kunskap hur vaccin fungerar och vad det är för någonting. Det har ju gjort det lättare för oss att förklara och prata om vår teknologi. Sen är det precis som du säger, jag tror att alla insett att vacciner är enormt viktigt för att bekämpa pandemier och för att få samhället att fungera normalt. Och det finns fortfarande jättemånga sjukdomar som inte har några vacciner eller där vaccinerna är bristfälliga. Och både samhället och företagen kommer att satsa här framöver. Det tror jag alla är med på. Om du vill berätta lite, vad var det som gjorde att ni valde just en notering? Ja, men vi hade ju kommit till en punkt i vår resa där vi ville snabba upp utvecklingen av våra projekt och sätta våra tidsplaner på ett tydligt sätt. Och genom noteringen och genom den här lyckade nyemissionen som vi har gjort så har vi ju fått förutsättningar att göra det. Sen så har vi en målsättning om att bli både mer välkända och få en större ägarbas för att bygga för framtiden. Så att det är ju absolut en del i vad jag tror att vi har uppnått nu. Ja, men precis. Nej, men verkligen. Och varför ska man investera i Abera då? Ja, jag är ju lite partisk. Så att, men delvis så tror jag att man har möjlighet att komma in väldigt tidigt i ett bolag med stor potential. Sen är ju vi ett plattformsbolag. Vi har ju inte bara en produkt, utan vi kommer ju och gör ju redan idag flera olika projekt med kommersiellt värde. Vi satsar på att utveckla vaccinkandidater till tidig klinisk fas och sedan utlicensiera dem. Så att vi har ju också ett fokus där vi hyfsat tidigt i den här branschen också kan se kommersialiseringsmöjligheter. Så att det tror jag är några delar av varför. Sen satsar vi på en enormt stor marknad. Vaccinmarknaden är ju som jag nämnde väldigt stor och speciellt för de indikationer vi tittar på. 3, 2, 1.